Hej. Jag har tidigare satt ihop lite videos och filmat lite grann när jag har packat upp och testat mikrofoner, två olika sorter. Och även när jag köpte en ny dator för att redigera film. Och det har jag inte gjort någonting av, så nu slänger jag ihop alltihop det i en och samma film här. Så då får de som är intresserade av att titta på sådana grejer, alltså förmodligen de som håller på med YouTube och så, som är mer intresserad. Det är filmat under april-maj och jag visar också på hur jag transporterar mig annars när jag inte åker husbil. Jo, en sak till. Igår hände det. Jag har skaffat Plåtis-Tobbe ett Instagramkonto. Så nu finns jag på Instagram. Leta upp mig på Platis-Tobbe och följ mig där. Kanske att jag är lite snabbare att lägga upp några små saker när man är ute och åker eller gör något med husbilen än jag är med filmredigeringen. Kanske att jag blir lite bättre med tiden och redigerar lite snabbare. Men just nu tar det ganska mycket tid. Men kika gärna på filmen här, ni är lite nyfikna. Och så kommer det kanske en liten teaser på en film från midsommar uppe på Hornslandet i Hälsingland. Hej, välkommen till min kanal Plåtis-Tobbe-påsen. Skön vårdag och jag bor ju här på åsen. Och det är en hel del smågrejer som behöver pysslas inför våren. Men jag har köpt lite grejer till husbilen och även till det här filmandet och youtubandet. Framförallt, nu blåser det en del och förmodligen så blir det lite grejer som kommer in. Så jag har köpt mig en liten ny mikrofon som kanske förbättrar ljudkvaliteten. Det får ni gärna kommentera eller tycka något om. Så en sån här liten enkel billig mygga kamera har jag, eller kamera, enkel mygga mikrofon har jag köpt. Ganska prisbillig men får bra recensioner på nätet, så då provar jag köpa den. Se om det blir lite bättre. Så nu ska jag det som så populärt kallas unboxa, olåda upp den här. Packa upp heter det väl. Där är vi själva mikrofonen. Lång kabel. Vad bra. Liten mick. En liten påse. Bra att ha skyddaren i. Och så ska det väl finnas en liten, ja, lite fäste och lite såna där grejer. Så den ska vi testa nu. Så där. Nu har jag skruvat på lite fäste här och satt på den där lilla puffskyddet, puff puff. Och satt i batteriet här i. Väldigt, väldigt lång sladd. Och så finns det en liten switch för på och av då. Så den drar ju lite batteri. Men det får man hålla koll på och stänga av den. Då ska vi prova den här. Så får ni höra skillnaden på precis samma ställe. Ja, nu till slut har jag lyckats fått en video med ljud på. Jag gjorde ganska många tokiga misstag här. Men
nu så ska det låta som det ska i mikrofonen. Det blåser ganska mycket ute, så jag hoppas att det låter lite bättre. Men det här är testat. Testing, testing. 1, 2, 3, 4. Jag köpte ju den här lilla enkla mikrofonen. En liten mygga från Boja. Lång sladd och funkar bra, men det är klart det är lite trassligt med sladden. Men nu så har jag köpt istället en hel någon historia som man sätter på direkt på kameran, på mobilen. Jag filmar ju med mobilen så länge. Vi får se om jag ändrar mig. Så den tänkte jag göra ett litet test med medan jag cyklar. Ska cykla och handla. Eftersom jag använder husbil som enda bil, så är det ju behöver man ju på något sätt småhandla. Vi ska väl prova och se vad som finns i den bara. Unboxing som det heter. Jag förstår inte riktigt mig på det, men jag ska i alla fall göra det nu. Här är vi själva mikrofonen. Fästet för mikrofonen. Och så följer det med ett ställ även, rejält i aluminium. Och en förlängningsstav. Och fäste för kameran. Lite kablage. Olika sorter. Och tror det här kan vara, ja det är nog också ett, ja det är fäste för mikrofonen. Måste det vara. Ja, vi får se om jag får ihop det där. Så nu testar jag med nya mikrofonen. De sitter här. Ska prova när jag cyklar också. Det blir mycket fartvind. Det blåser lite grann idag. Vi får se om det försvinner. Hejsan! Nu provar jag mikrofonen. Som jag nyligen har köpt. Får vi se om ni tycker att det funkar fast det är fartvindar här. Cyklar 25 km i timmen. Jag har ju tidigare i filmer sagt att jag har bytt in min vanliga bil och bara använder husbilen som bil. Men därför har jag ju köpt en sån här packcykel, eller rättare sagt jag leasar den via jobbet. Och den sköter jag alla vardagliga ärenden med och kan handla ganska ordentligt. Och det är ju en tanke, lite miljötänk och lite ta bort någon sak och inte bara köpa till saker. Men häng med här så får ni se hur det funkar. Ja, det gick till slut. Men inte så att jag kan stänga riktigt. En test bara för att se hur det är i motvinden också. Nu är det ju ganska mycket vind. Så jag testar om det funkar för det här. Då tror jag att det funkar för det mesta. Det är mitten av maj och ändå är det ruskväder. Eller början på maj är det faktiskt. Snö i luften faktiskt. Sopväder. Men jag tänkte visa lite prylar som jag använder till YouTube-byggandet. Jag är fortfarande på nybörjarnivån, men jag har upptäckt att datorn som jag använt är lite för klen. Så nu har jag hoppat en ny, ropat in på auktion faktiskt.
Så den ska vi öppna nu, tänkte jag. Det är faktiskt en gamingdator. Klart overkill för att redigera film på, men det var ett bra pris och bra funktion. Det här är ett retur-ex från en affär någonstans. Jag hoppas att det är tillräckligt fräsch. Det är lite på chans. Märket hör ju inte till de kändare sorterna, men den har fått bra testkritik. En 17 tums. All plast är kvar på den. Det låter väl bra. Eller så har den tagit bort och satt dit igen. En i7a. Vad heter den? 1075. 32 gig RAM. En terabyte SSD-disk. Och ett ganska vasst videokort. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Men det heter så mycket som... Där stod det. Nvidia GeForce RTX 2070. 8 gig VRAM. Ja, vi får se om det blir bra med den där. Vi redigerar med den. Ja, den går igång i alla fall. Oj. Var filmen redan slut? Ja, tack för att ni har tittat på den här filmen ända till slut, för annars hade ni inte kommit hit. Och så gilla gärna, kommentera, det tycker jag är trevligt och jag lovar att svara på alla kommentarer. Så länge jag är här. Eller så länge jag har så här många prenumeranter i alla fall går det bra. Apropå prenumeranter, prenumerera gärna. Därför att jag är jättenära 100 prenumeranter. Det vore ju kul om just du blir en 100. Men här kommer en teaser på vad vi gjorde i midsomras när vi åkte upp till Hornslandet, jag och tre av mina barn. Så här kommer det. Men för övrigt så ha det bra. Vi ses. Du är som en grottmänniska. Ja. Man kanske ska slå sig till ro här.